Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fråga Max, och idag kör vi tema mentalt spel, eller tema psyke som jag tycker om att kalla det. Jag får en hel del frågor kring den mentala biten, och idag ska vi svara på tre stycken av de vanligaste frågorna och se om vi kan göra dig till en lite bättre golfare. Vi drar igång med en gång. Det mentala spelet är ju alltid en kamp. Vi kommer alltid att ha en utmaning som sitter mellan våra öron. Och det gäller att ha en bra bild, en bra syn på vad det är som gäller för att kunna prestera på ett bra sätt. Och naturligtvis finns det en hel del frågor kring det. För jag tror att alla golfare, oavsett nivå på alla nivåer, alla banor över hela världen, har upplevt ett problem med det mentala spelet. Eller en svårighet tack vare det mentala spelet. Och därför tror jag att det finns jättemånga frågor. Vi ska svara på tre stycken. Den första börjar vi med nu. Fråga nummer ett lyder: hej Max, har du några tips på hur man på bästa sätt tränar den mentala delen av spelet? Den här frågan tycker jag om, för den faktiskt adresserar den del som är så viktig, att den mentala delen av spelet är någonting som vi måste träna på. Det är ingenting som vi kommer bara klara av helt från ingenstans, utan det kräver sitt arbete. Somliga spelare kommer ha lättare för det, andra svårare för det. Det beror på en massa olika delar. Men oavsett så kommer mer arbete, mer träning på det att ge resultat, vilket jag naturligtvis tycker är en självklart del, men det är ingenting som kanske är självklart för alla. Utan vi måste lägga ner tid och energi på det. Vi måste tänka oss för i hur den mentala delen är med i vår träning. Vi har ju några avsnitt av vår mental måndag som jag rekommenderar dig att titta på om du är intresserad av den mentala biten. Där Peter, som är utbildad mental coach och tränare, mental tränare, förlåt mig. Redan ger sin syn på många delar inom det mentala. Men som golftränare tycker jag att det är ganska tydligt att vi som golfspelare inte inser hur stor del som det mentala spelet faktiskt spelar roll. Det vill säga att även när du står och tränar på ranchen, på övningsrummet, på övningsgrin, så är den mentala delen med. Det mentala spelet finns alltid där. Och vi adresserar det väldigt sällan. Med andra ord, vi ger det ingen, vi tänker inte på det. Vi bryr oss inte om hur den mentala delen jobbar. Och där tycker jag det absolut bästa är i just träningen. Vi måste göra oss medvetna om att det är viktigt med den mentala biten. Men också att vi kommer arbeta i det mentala steget hela vägen. Alltså oavsett om jag står och tränar, spelar en sällskapsrunda eller spelar tävling, så är den mentala delen av spelet en väldigt stor del. Och det kommer vi aldrig komma ifrån egentligen, utan vi kommer alltid att ha den delen där utan tvekan. Och det gäller att man helt enkelt är medveten om det för att på så vis ta det framåt. Hur man på bästa sätt tränar på det beror lite grann på, skulle jag säga, vilken nivå spelare man är, eller snarare vilken sorts spelare man är, ska jag säga. Om man är väldigt aggressiv eller om man är väldigt avslappnad och man behöver kanske hjälp att slappna av, eller om man snarare behöver hjälp att hantera de här stressade känslorna som kommer upp. Det jag tycker om, och det jag alltid pushar extra mycket för när det gäller den mentala biten, är att har vi inte en rutin, har vi inte en klar idé över hur jag ska ta beslut ute på golfbanan, så kommer vi hela tiden att stressa upp oss, vi kommer att utmanas på den mentala biten. Har jag en bra rutin som sitter där, det är lugnande oavsett vilken nivå av spelare vi är på, det kommer hjälpa oss att klara av den mentala biten. Har jag en bra erfarenhet av att ta beslut, att träna på att ta beslut i tuffa situationer, då kommer också det hjälpa oss att slippa mycket av det här tvivlet som annars blir. Och just sånt här tycker jag man mycket väl kan träna på ranchen. Du som har sett mycket med mig vet hur viktigt jag tycker att en rutin är. Och därför tycker jag också att en rutin är någonting vi arbetar med på ranchen. Vi bygger upp det där. Samma sak med vårt beslutsfattande. Vi bygger det genom att vara ute på banan. Tänka på allt det här, för det är där vi kommer nå vår träning, där vi kommer nå våra resultat, och det är det vi är ute efter. Så det finns jättemånga olika sätt att träna den mentala biten. Det första är att vara medveten om att den finns i allting, och därefter bygga en rutin, bygga ett beslutsfattande för att ha en grund och alltid falla tillbaka på i situationer där det mentala spelet utmanas. Och det gör det ungefär varje gång vi är på en golfbana eller på ett övningsfält. Fråga nummer två: hej Max, hur viktigt tycker du att psykologin är inom golf? Jag kanske försade mig lite grann på tidigare frågan, men som du säkert hörde så är psykologin, eller den mentala biten, väldigt, väldigt viktig. Den finns inom allt vi gör, vi kommer påverkas av den hela tiden. Ser vi till exempel till en sån enkel sak som hur vi människor fungerar när det gäller det motoriska, så påverkas vi hela tiden av var vår tanken riktas. Om jag riktar min tanke inåt så kommer det att försämra min prestation. Riktar jag den utåt på mitt resultat kommer jag oftast förbättra min prestation. Men eftersom vi ofta hamnar i en situation i det mentala spelet där vi ofta riktar saker och ting inåt, så kommer det naturligtvis påverka vår golf. Men också naturligtvis hur jag är, vilken sinnesstämning jag är i och allt sånt här kommer påverka väldigt mycket hur jag spelar. Och
Jag skulle säga att psykologin är en stor, till och med en enorm del för golfare på alla nivåer och egentligen oavsett vad man vill. Är man ny till sporten och man har psykologin, att man verkligen vågar eller snarare orkar kämpa sig igenom att träna mycket, att spela mycket, spela väldigt ojämnt och allt vad det är, då har man verkligen potential att bli en riktigt duktig golfare. Är man redan en duktig golfare som vill bli ännu bättre, så har vi mycket i att kunna ta dem, återigen kunna ta utmaningen som är att träna, är att kunna gå ut och spela på olika nivåer, att kunna lära sig av sina misstag, att kunna ha rätt inställning till allting man gör, kommer lyfta vårt spel till nästa nivå. Är man en riktigt duktig spelare som till och med vill bli en tävlingsgolfare på hög nivå, så kommer det vara ännu mer viktigt att klara av allt det här under press, under stress. Det gäller i och för sig spelare på alla nivåer som är med och tävlar, men ju högre upp vi kommer så kommer naturligtvis pressen och stressen bli högre. Jag menar, titta på en sån situation som Henrik Stenson befann sig under British Open. Det kräver en extremt starkt psyke för att ens kunna klara av att slå en golfboll under de lägena. Och för den delen kunna ta det så långt som han gjorde det. Men oavsett vilken nivå man är på, om det är British Open eller om det är en torsdagsgolf hemma på golfklubben, så kommer pressen och stressen finnas där och det kommer påverka psyket hela tiden. Det gäller att kunna lära sig att prestera under den här pressen och stressen. För att bara understryka hur viktigt jag tycker att psykologin är, så måste man förstå att när jag går ut på en golfbana så ökar pressen på mig. Det spelar ingen roll om det är med kompisarna, om det är tävling eller vad det är. Då kommer pressen på mig öka. Jag vet att jag bara har en chans på mig. Vilket i sin tur påverkar mitt psyke, mitt mentala spel. Och vilket i sin tur påverkar golfen. Så att varenda gång jag går ifrån ranchen ut till banan, så har uppväxling skett i press och stress. Vilket innebär att jag kommer att påverkas rent mentalt av den delen. Så vi kan säga att den mentala delen finns alltid där. Vi kommer aldrig komma ifrån den. Därför gäller det att verkligen ge den sin tanke och förstå hur viktig den är. För gör vi det, då kan vi verkligen använda den till vår fördel, ärligt talat. För kan vi veta om det, kan vi hantera det, då kommer vi ha en sån stor fördel mot många andra golfare. Fråga nummer 3. En längre fråga som jag kortat ner lite grann och kort och gott heter den: hej Max, hur kommer jag tillbaka efter ett dåligt slag under en förhållandevis bra runda? Och det här är väl lite det vi snackar om. Det här är lite av det vi söker, de flesta av oss söker med det mentala spelet. Hur ska jag kunna tackla ett dåligt slag eller ett dåligt hål under en runda som annars är ganska bra? Och hade jag haft ett jättebra svar hade jag naturligtvis jag kunnat tjäna enorma summor pengar på det. Men jag har en del svar och jag har en del åsikter kring allt det här som jag tänkte ta. Och det första naturligtvis är att kunna ha en distans till sig själv, en distans till sin golf och en insikt i hur golf spelas. Jag tror att alla, spelar man inte, är man inte ute på golfbanan, så kan man ganska lätt hålla med mig om att golf går upp och ner. Se över 18 hål, du gör sällan 18 par hela vägen eller 18 tvåpoängare, utan det är några trepoängare, några ettpoängare, några streck, några fyrpoängare kanske. Precis som jag gör, några bogeys, några birdies, kanske någon dubbel någonstans. Det är väldigt upp och ner. Det är bara att inse, även om det finns bättre och sämre sätt att göra alla de här delarna på. Men en viktig del är helt enkelt bara att ha en förståelse för det här. Jag vet, golf är ojämnt. Jag kommer vara ojämn under en runda på 18 hål. Jag är där ute i 5 timmar. Jag kommer inte kunna hålla min nivå spikrak hela vägen, utan det kommer gå lite uppåt och lite neråt. Ta det för vad det är, inse att det kommer vara lite ojämnt, så vi kan ta det lite mer med en klackspark när det väl kommer. Men vad jag också tycker om att använda mig av, det är att man gärna blir uppjagad när det börjar gå dåligt. Och har jag spelat en bra runda och jag märker att oj, nu har det lossnat, nu håller det på att gå neråt och det håller på att gå neråt fort. Då blir vi ofta uppjagade, vi blir stressade, vi blir nervösa, vi blir aggressiva. Vi ökar helt enkelt vår spänning i kroppen. Och jag vet att Peter pratar en hel del om sinnestillstånd när vi hade vår mental måndag. Och jag kommer åter till det, att vi måste lära oss, eller lära oss själva, om oss själva. Alltså, i vilket sinnestillstånd spelar jag absolut bäst? Behöver jag vara nervös? Behöver jag vara avslappnad? Behöver jag vara lite aggressiv? Eller behöver jag vara väldigt, väldigt lugn? Känner jag, eller lär jag känna mig själv så pass att jag kan säga, okej, men jag, som jag själv vet om, att jag behöver vara lite nervös när jag spelar golf. Då spelar jag som absolut bäst. Och jag spelar absolut bäst när jag spelar tävling, eftersom det är de situationer jag blir nervös i. Jag behöver det för att helt enkelt få mig att fokusera på det jag ska göra. Så jag vet att när jag går ut och känner mig lite halvslö, lite otaggad, lite opepp på det jag ska göra, då kommer jag inte att spela lika bra golf som jag kan göra. Det kan bli så att jag blir nervös. Om jag säger att jag börjar spela ganska bra, så kommer jag in i det här där jag spelar ännu bättre. Men det kan också vara så att jag kommer ut ännu mer och blir ännu latare eller ännu slöare, och på så vis känner att jag verkligen inte är där jag borde vara, eftersom jag inte är i sinnesstämningen eller sinnesnärvaron som jag vill ha när jag spelar min absolut bästa golf. Och återigen, den kan vara vad som helst för dig. Du kan vara aggressiv när du spelar som bäst, du kan vara jätteavslappnad, jätteslö, du kan gå och tänka på något helt annat. Men det viktiga är att man har kännedomen om sig själv, att okej, jag tycker om att spela golf när jag är X. Där kan vi börja bygga allting egentligen, även på våra sällskapsrunder.
att utvärdera dig själv under spelet. Att när du kommer till ett hål, jag står på hål 11 här just nu. När jag kommer hit kan jag helt enkelt ställa mig fråga, okej Max, nu har du spelat bra i 11 hål. Hur känner du dig? Vad är din sinnesstämning? Är du avslappnad? Är du lite nervös? Är du lite aggressiv? Är du ganska neutral? Allt vad det är. Kan vi hitta den där stämningen som känner, ja men det här tycker jag om. Nu spelar jag bra. Hur är min sinnesstämning? Då har vi jättemycket vi kan hämta därifrån. Vi kan använda det under våra träningspass. Vi kan försöka provocera fram känslan under våra träningspass och på så vis bygga upp våran kontroll helt enkelt. Och där skulle jag nog säga att vi många har någonting att hämta. Försöka lära sig vilken sinnesstämning man söker. För om jag då märker att jag spinner ur den där sinnesstämningen, jag blir för aggressiv, jag blir för arg, allt vad det är, då kan jag försöka ta mig tillbaka till det som finns där. Så att mina två största tips är egentligen att ta golf för vad det är. Vi kommer vara väldigt ojämna. Någon miss här och där, det är bara att räkna med. Vi missade allt. Alltså vi kommer att missa, så enkelt är det. Och för det andra, lär dig om din egen sinnesstämning. Lär dig om när du mår som bäst på golfbanan, när du presterar som bäst. Vad känner du här inne? Är du glad? Är du ledsen? Är du stressad? Är du nervös? Är du... ja, allt vad det kan vara. Försök att hitta den känslan. För hittar vi den känslan kan vi provocera fram den igen eller ta fram den igen när vi tränar. När vi gör allt det där och på så vis tränar på att vara i den sinnesstämningen och hitta den sinnesstämningen i alla situationer. Och så vi studsar tillbaka när vi har haft ett eller två dåliga hål på en annars bra runda. Psykologin är en stor del inom golfen, även om det bara för mig är ett intresse utan någon större kunskap mer än det jag själv har erfarit och det jag har lärt mig själv. Så tycker det finns mycket intressant att lära. Man lär sig mycket av olika golfare av olika slag. Jag hoppas verkligen att de här tre svaren kan hjälpa dig lite grann. Tycker du om det vi gör här på MSBGolf.se rekommenderar jag verkligen att prenumerera på vår YouTube-kanal. Då missar du ingenting som vi gör nu eller i framtiden. Det är helt gratis nu och i framtiden, det lovar vi. Och vi finns också på våra sociala medier. Kom gärna in och snacka lite golf med oss och se vad vi håller på med. Facebook, Instagram, Twitter. Vi finns där du finns. Kom gärna in och snacka lite grann. Så länge för att tack så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.